Hejsan, Tommy från Olsson Parts här. Hej, Stefan Olsson Parts. Idag ska vi snacka lite om tillbehör och framförallt sortiment som vi kallar det, eller smådelar som man hittar bland tillbehörssortimentet. Där finns allt från skruv och tätningar och bra ha-grejer när man grejar eller lagar något hemma. Vi börjar med... Ska vi börja med första avdelningen som ni ser på hemsidan också, det är lager. Och förutom att vi har standardlager i olika storlekar och med lite olika tätningar. Det här är ju det vanligaste kanske, att man har gummitätning på båda sidor. Och de har vi ju i flera olika serier och i olika storlekar. Och det hittar ni på vår hemsida. Men förutom det så har vi ju även lager som sitter i hållare av olika slag. Och det är ju också ett standardiserat sortiment som har lite olika beteckningar beroende på om de är flänsmonterade eller om de sitter i den här typen av hållare. Och det är ju väldigt vanligt på vissa maskiner, gödselspridare och annat, och kan sitta på allt möjligt. Så det är också en väldigt käck artikel. Mm. Och går man längre ner i fliken så hamnar man på remmar som också är lite av en standardartikel. Det finns ju då A, B och C-remmar och AVX, och de har en beteckning på sig. Och är det inte så att det är till en maskin som vi kanske har på hemsidan, så kan man då kanske, om den inte är bortsliten allt för mycket, läsa beteckningen på remmen och utifrån det hitta sin rem. Nästa segment, slangar. Slangar och slangklämmor. Slangklämmor, ja. Och då har vi ju slangar av typen allround-slang som man kan använda till kylsystem och alla möjliga grejer. Finns i olika dimensioner och lite olika längder. Till det har vi ju klämmor, och då finns det både rostfria klämmor och sådana som inte är rostfria. Och till exempel så har vi ABA-klämmor här. Det är ju en väldigt vanlig typ, och här kan man köpa en sortimentlåda som innehåller flera olika storlekar, så då är man ganska bra rustad om det händer någonting. Mm. Och sen hamnar vi på låsdetaljer. Och det finns ju en uppsjö olika typer av låsdetaljer, såsom segelsäkringar eller låsringar, både för axel och för hål, och finns också i sådana här sortiment då. E-clips är också en typ av axellåsning ju. Och schackel och lite rörstift. Det finns både millimeter och tumstorlekar. Jajamän. Då kommer vi in på smörjnipplar. Och smörjnipplar kan man ju köpa vissa storlekar helt separat, lösa. Men det finns också sortimentlådor. Just den här är med metriska gängor, men vi har ju med tumgängor också. Ett par olika typer där. Ja. Och det är olika form, olika storlek på dem. Också en väldigt käck grej att ha till hands. Jag ska väl säga också att det finns, just smörjnipplarna finns ju både lite den som är lite mer ett större sortiment kanske, och så någon med lite färre i, men flera av de grejerna vi kommer visa här finns kanske i både metriskt och tum och, just det. Och stor eller liten ask, eller på så här. Ja. Precis. Här kommer ett litet avsnitt annars. Fjädrar. Det är också kanske en bra ha-grej ibland när det är lite småpill som ska lagas. Så det är både dragande och tryckande fjädrar i litet sortiment. Sen kommer vi in på saxpinnar, och där har vi ju också olika storlekar och olika stora förpackningar. Här är med lite blandade storlekar, så att man är ganska bra garderad om man har lite så här på lager.
Och kil kan ju vara bra att ha också ibland. När man ska... Eller är det hydraulpumpsdrivningar och annat. Det har ju oftast en killåsning på axeln. Och då finns det både woodruff och plattkil och lite andra former av kil. Woodruff används ju mycket med koniska axlar. Ja. Och plattkil ofta med cylindriska axlar. Och låsningar igen, touch på det. Lite R-sprintar och vanliga ringsprintar. Också i en sortimentpåse med lite blandade storlekar och ett antal som man har när man tappar bort sina sprintar. Och det gör man ju. Ja, det händer ju. Det händer. Sen har vi en avdelning med tejp och buntband. Och då har vi ju tejp i många olika varianter. Det här är bara ett exempel. Och då kan jag ju lyfta fram vulktejp som kan vara väldigt bra om man ska laga en slang eller liknande provisoriskt som har gått sönder. Den här vulkar ju ihop av värmen och blir ju som en enhet kan man säga. Väldigt bra grej att ha till hands. Och buntband som sagt i massa olika bredder och längder och med lite olika låsning på tungan. Det finns med både de här vanliga med plasttunga och med metalltunga. Och sen är vi nere på tätningar. Och där finns det ju en hel del olika tätningar. Både koppar och träddo i sortiment och O-ringar. Det är ju inte fel att ha. Det är en mängd olika O-ringar i den här. Just den här är en tum, men den finns också i millimeter som sagt. Just det. Och är det inte den typen av tätning man behöver så kommer man även hitta under det avsnittet då packningsmaterial där man kan göra sin egna packning. Så den går också under tätning och just det här kittet innehåller 5 olika A4-ark. Det är både cellulosa och fiberförstärkt packning och med ett par olika tjocklekar i samma kit. Då klarar man sig ganska långt med den. Absolut. Slipper man använda mjölkkartong också. Ja, precis. Rullkedjor har vi också ett sortiment av. Och då finns ju de i lite olika storlekar. Med olika avstånd mellan rullarna. Det är en rullkedja som sagt och till den kan man ju köpa lås och även en halvlänk så att man kan få precis den längd som man behöver ha. Och det finns ju ett antal olika storlekar av rullkedjan. Detta är den lilla, va? Det finns upp. De är stora kedjor för att driva. Jag tog inte med den största. Nej, den var ju... Precis. Eller om man behöver, som du sa, med länkar. Om man behöver laga kanske eller fixa en gammal kedja. Ja, precis. Det här var ju ett axplock ur det som finns under vår avdelningssortiment. Så gå gärna in och kika där och kommer ni att se att det finns mycket mer att välja på. Mycket bra att ha. Då tackar väl vi för oss. Jajamän. Tack. Hej då. Hej.